med The Voice, live i Kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop. Titeln kommer så av en ung man som ligger på Rosastulls sjukhus, döende i en ny och mystisk sjukdom som kommer att kallas bögpesten och den nya digerdöden. Och han ligger helt passiv, han tar inte emot några vänner, ingen familj, ingen får veta att han är där. För vet de att han är där kommer de få veta att han är homosexuell, och det kan inte släkten få veta. Så han ligger och dör i outsägliga plågor utan att någon ens får hålla hans hand eller vara där och trösta honom. Och de sköterskor som tar hand om honom är helt inbäddade i skyddsutrustning. Det är munskydd och hårskydd och handskar. Och, men en av dem råkar vid ett tillfälle utan handskar sträcka fram sin hand och torka av tårarna från hans kind. Och det unga vårdbiträdet får sedan, och det här är en sann historia, en gigantisk utskällning av den äldre sköterskan som sa, det där gör du aldrig om. Du gör aldrig om det. Du går inte in till honom och ens frågar om han är törstig utan att ha tagit på dig handskar, munskydd, hela baletten. Kom ihåg det, vad du än gör, torka aldrig tårar utan handskar. Vad gripande, alltså det bara står på kroppen, mitt hår. Och det här, alltså, är, och det här är alltså en sann historia. Liksom. Allt i den här boken är sann. Och så vi har glömt idag. Bromsmedierna kom 96 och AIDS är idag någonting vi lever med som ett diffust historiskt minne. Och jag tror att vi måste sluta förtränga det och minnas och sörja dessa vackra, vackra människor som inte får vara med oss. Så det här är min historia, det är mina vänners historia om en frigörelse som vi ledde själva. Vi frigjorde oss, vi erövrade friheten och sen började vi dö. En annan, jag tar den här med omslaget, jag vet inte om ni ser det. Ja. Men det är jag på omslaget här. Jag är 18 år gammal. Är det sant? Jag tyckte faktiskt det. I vilket sammanhang togs den bilden? Toja Lindström är mycket känd fotograf som jag var modell för. Killen som håller om mig bakifrån, man ser att det är några hemsnittelser. Mm. Han är en av dem som inte är med då. Han sa alltid att Valdemar Sudde var ett vackert ställe att dö på, och där hängde han sig. Och det var så det var. Och jag hade fått frågan hur var den här tiden, och jag tänkte att jag hade fyra nära vänner och älskare som tog livet av sig inom loppet av 3 månader. Hade det på grund av att de var sjuka eller? Jag hade fått beskedet. Samtidigt så var det inte alltid så, för att vara homo på den här tiden var det tufft. Man tog livet av sig rätt hög utsträckning. Det fanns en period då begravningarna var så många att jag hade en vän som alltid hade begravningskostymen hängande i en galge på kontoret, för det var så praktiskt, för då slapp han gå hem. Kunde han bara dra på den på lunchen och gå. Ja, så praktiskt. Och så lever inte vi våra liv. Men då var det en absurd vardag som vi levde i, och den historien måste vi få berätta idag, och den historien får vi inte glömma. För glömmer vi det så har vi gjort de här vackra unga männen en stor, stor otjänst. Kan man tänka sig att... Så det här är det viktigaste jag har skrivit. Det här är mitt livsverk. Såklart. Det är tre böcker. Jag har vetat i alla år att jag ska skriva boken. Jag har skrivit på boken av och till i 15 år. Du har ju berättat att du brukar normalt sett inte vara en gråtig person. Men efter att du har färdigställt, i alla fall åtminstone den första boken som jag förstod det, eller delar av de tvåan och trean också, blivit jävligt ynklig helt enkelt. Vad som hände var att jag... Också, jag är en av överlevarna. Jag har ju levt med den skulden att jag lever. Mm. För det här men inte ju... berätta deras historia. Nej, att jag lever. Att jag inte dog. Jag hade precis lika mycket... Men känner du skuld för det? Ja, det tror jag. Och det var någon som häromdagen sa till mig att jag pratar om det här ungefär som en soldat som upplevt ett krig. Mm. Där man just kan leva med en skuld över att man överlevde. Att man liksom, när ens vänner... Varför fick just jag ja. Klara mig? Men... Så jag vet att jag lovar att jag ska skriva den här boken. Men sen tror jag inte heller att samhället hade varit klart. Alltså jag tror att vi var tvungna att vänta ett antal år, 25-30 år, för att få lite distans, att se mönster, att se vad det här berodde på. Det här är Vakna med The Voice, live i Kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop.